Seyo. Sisus, what we take all today. Och idag är det dags för sprint. Sprint, en distans som gynnar åkstarka åkare. Herrarna åker 10 km, damerna åker 7,5. Alla skjuter två gånger, en ligg och en stå. Missar man ett skott, då åker man in i straffrundan och den mäter ju som vanligt 150 meter. I sprint är det väldigt små marginaler, så man har inte så mycket utrymme att göra bort sig på. Man behöver verkligen vara med från start. Publiken, nu kör vi!